Vasaborgen är ett museum med 1500-tals ruiner från det ursprungliga Uppsala slott som Gustav Vasa började bygga 1549. I ruinerna lever berättelserna om Vasakungarna och deras fascinerande livsöden vidare. Här har ruskiga saker inträffat, bland annat det hemska Sturemorden 1567. Den nya borgen byggdes på Karlsberget, den högsta punkten ovanför staden. Grunden i försvaret var två bastioner, Styrbiskop och Gräsgården. Inspirationen till bastionerna kom från Italien. Tack vare de vinklade byggnadskonstruktionerna kunde man eliminera döda vinklar längs borgens murar och få ett bra försvar. Bastionen var utrustad med flera kanoner. Den södra bastionen, Gräsgården, var mycket större än den norra, Styrbiskop. Ovanpå Gräsgården byggdes en representativ bostad som följde bastionens vinklade form, krönt med ett stort torn. Ovanpå den norra bastionen, Styrbiskop, står idag en klockstapel med den så kallade Gunilla-klockan. Klockan bekostades ursprungligen av Johan III:s andra hustru Gunilla Bjelke år 1588. Förmodligen skulle den ha hängt i slottkyrkan, men blev istället en del av slottets urverk. Uppsala stad och slott drabbades år 1702 av en stor brand och efter det användes klockan dagligen som stadens vårdklocka. En funktion den har fortfarande. År 1752 göts Gunilla-klockan om och hängdes upp i den nuvarande klockstapeln. Vasaborgen är som sagt en ruin numera, men det är inte svårt att förstå hur fint och modernt det måste varit en gång i tiden. Paranova var här och undersökte för över ett år sedan och fick då en massa intressanta EVPs. Någon sa mitt namn via spiritboxen flera gånger och just vid matbordet så kändes det mer aktivt än resten av borgen. Vi lyckades tyvärr aldrig få något föremål att röra sig. Vi bestämde oss för att undersöka borgen igen för att se om vi kunde lyckas fånga ännu mer paranormala fenomen. Då borgen är en ruin och ligger i närheten av slottet så är det svårt att lita på eventuella röster då människor promenerar utanför mitt i natten. Vi får förlita oss på Ghost Radio, SP11 och eventuella rörelser vår kamera kan fånga. Vi startar upp vår undersökning som vanligt med vår Ghost Radio för att eventuellt locka fram energier. Vi påstår inte att rösten ni hör är paranormala, utan vi ber er ha ett öppet sinne. Direkta svar på våra frågor är alltid intressant, men ibland så kan en del pusslande få relevans till platsen vi är på. Är det någon som vill prata? Jag finns här. Finns flera stycken här. Vet ni vad jag heter? Hallå? Kan du berätta någonting om Vasaborgen? Kan du berätta, har du jobbat här eller någonting? Var du soldat? Ödet har Anna. Kan du se oss? Kan du se att vi står här nere? Kom. Vart är du någonstans? Står du här med oss? Alla fina. Ja, vi är här. Kom hit. Vart är du? Kom. Kom och känna oss. Kom och prata med oss då. Vi är här, men kan ta era vår energi. Var inte orolig. Jag och Tobias har varit här tidigare, så ni måste känna igen oss. Kanske kan säga ditt namn. Presentera dig. Ja, eller säga vårt namn. Något av våra namn. Jägare. Spökjägare. Ja, vi är jägare. Det kan ju vara faktiskt, jägare. Ja. Vi är jägare på sätt och vis. Vad var du? Vad jobbar du som då? Kan du säga något till våra namn? Djävul. Djävul.
Ja, ingen av oss är jävel. Vi är ganska snälla, tror jag. Alla vi är oss. Snälla, men du kanske inte hade kul när du var här. Hade varit dåligt? Var det dåligt? Jävel. Stor jävel. Ja. Var det dåligt när du var här? Är du fast här? Är du kvar på den här platsen? Kommer du inte härifrån? Apparaten. Ja, du kan kommunicera på många sätt. Du kan prata rakt ut i luften. Eller så kan du... Om vi tittar på den här gången här framme, vet du vad den här gången användes till? Vad är det för gång? Är det en flyktgång där? Vad är det för någonting? Närvaron är borta. Kom och prata om oss då. Okay. Kom och prata med Tove då. Någon som vill prata med mig. Hallå? Jag vill prata med någon här. Om det finns någon här som vill kommunicera, kan ni komma och berätta vad som hände? Alltså vad är det här, den här gången? Den ser ut att leda neråt någonstans. Finns det någon närvaro som ska komma hit? Är någon energi som ska komma hit och berätta? Är det en flyktgång eller vad är det för någonting? Vi har ju ingen aning om vad den här gången används för och hur lång den är. Så om det finns någon som vandrar i gången här framför, så får ni gärna komma och visa er. Kom och prata med oss. Vi finns här. Du kan kommunicera på jättemånga olika sätt. Rädda. Är du en kvinna? Jag lät som en kvinna. Är du rädd? Vad heter du? Kan du säga vad du heter? Du är inte bara orolig. Vi är här. Vi är snälla. Vi är snälla. Hallå? Berätta lite mer. Kan du berätta mer för Tove? Vem är du? Kan du säga vad du heter? Eller kan du se oss här? Om du kan se oss, säg ja eller nej. Kan du se oss? Är du fast här? Bruna ögon. Är det någon här som har bruna ögon? Nej. Ingen aning. Har du bruna ögon? Hade du ljust eller mörkt hår? Eller har du ljust eller mörkt hår? Eller hade du det? Kan du inte säga ditt namn istället? Det låter som en kvinna. Säg ditt namn. Bevittnat. Du kan inte berätta någonting om gången här bakom då? Som vi tittar in just nu.
Du kan inte berätta någonting om den. Var det en flyktgång eller vad var det för någonting? Hallå? Kan någon komma ut i tunneln och prata med oss? Kan du säga ditt namn? Mig själv. Vad heter du? Mig själv. Vad heter du? Mig själv. Kan du säga ditt namn? Mig själv. Ser du att vi står här vid den här gången? Ja, jag vet inte. Jag hängde inte riktigt med. Jag tyckte, det kan ju... Ja. Att det kanske jag som är, jag tyckte att han mälker. Mälker. Ja, ja. Det beror på hur hårt K-et var där. Mälker eller mälker? Det vet du vad jag är? Det är folk bakom här som pratar också. Så. Källorna? Menar du här inne? Var det någon som satt fängslad här? Det är ju sämre här. Gamla sämre. Källorna? Satt fångar fängslade här. Det tycker jag är intressant för att det finns ju källor här. Ja, bakgrunden så är det ingenting. Det kan bli så. Men som ni ser här. Min identitet. Jag ser det som en cell då, men jag vet inte riktigt var det kan ha varit någonting här då. Vet du vad det heter? Men vi står precis bredvid en cell, så att det är intressant. Nu försvann här bara. Ja. Det är en kanon. Har vi en annan kanon där? Fast det är en lampa som... lyser rakt mot oss. Den andra kanonen. Finns det någon här som vill prata med oss? Så kan ni komma fram och göra det. Kom och prata med Tove då. Är det någon här som kan berätta om de här kanonerna som står här vid mig? Jag hörde någon som pratade bakom mig och så var Tobias som pratade. Det är därför det är så svårt när man undersöker om det är. Det är så lyhört. Just det här stället så är det jättelyhört. Finns det någon vid det här bordet? Sätt som vill prata med mig? Finns det någon här som kan komma hit? Kan någon komma och sätta sig vid bordet här och prata med Tove? Ställ frågor. Hej. Kan du säga? Ja, men vad ska jag säga? Presentera. Vem är du? Finns det någon här som kan presentera sig? Känslofull. Är du en dom som vill prata med mig? För jag skulle gärna vilja veta lite mer. Säg ett namn. Världar. Kan du säga vad du heter? Det skulle vara väldigt intressant för min del att veta. Kan du berätta vad du heter?
Kan du säga ditt namn? Kom och sätt dig här bredvid mig. Eller ställ dig bredvid mig. Du kan ju testa att blåsa ut ljus om du klarar det. Du har ett ljus över övrigt. Om du blåser ut ljuset så vet vi att det finns här. Kan ni komma och blåsa ut ljuset? Vad sa du? Kan du få ljuset att slockna helt och hållet? Kan du blåsa ut ljuset? Släck det helt och hållet. Kan vi släcka ljuset? Jag vet att det tar ganska mycket kraft för att släcka ljuset, men om du klarar att släcka ljuset, kan du försöka släcka ljuset? Men det finns ju ingenting direkt här som kan få det alltså att fladdra till heller. Nej, det fladdrar ju inte hela tiden. Alltså, det drar ju liksom inte. Om inte du gör så här med. Ja, men precis. Det gör jag ju inte. Men det här rummet som vi står i nu, eller som jag och Tove finns i. Vad är det för typ av rum? Är det något gammalt vaktrum eller vad är det för någonting? Kan du berätta vad det är för typ av rum? Är det äter man mat där eller vad gör man? Vad gör man här inne? Kan du säga till mig vad du heter? Hallå? Vad heter du? Mask. Jag säger ingenting. Rapport Talja. Lådan. Lådan? Eller var det lådan? Var det den där då? Oj. Det var jag. Det är sånt där som man får lyssna på igen och bedöma om det är lågan. Alltså, det behöver inte betyda någonting, men det är intressant att säga lågan ändå, men det är ju ingenting som man kan associera med något paranormalt. Men om Tove, om du kliver in där då? Till dockan där inne. Släcka där? Ja, nej, du behöver inte släcka, utan vi om du kliver in där så filmar jag efter dig. Ska jag gå först? Ja, men sån typ av ställe. Ja, finns det någonting som vi kommunicerar här inne då? Är det någonting som vi pratar med Tove eller mig? Jag påstår ju att det varit ett gammalt ammunitionsförråd där. Det ser ut som en docka med någon typ av gammal ammunitionstunna. Kan det stämma? Kan du säga ammunition eller vapen eller någonting så alltså vi vet att vi är på rätt ställe? Närvaro? Ja. Det är bra. Alltid bra. Jajamän. Var det en fånge? Fanns det någon ammunition här inne? I det här rummet som vi står i nu? Enkel fråga. Bara svara ja eller nej. Jag hör inte lite alltså. Bortglömd. Ja, det kanske man blir om man står här inne. Men det var för länge sedan. Eller? Vad är det för ställe det här? Är det ett ammunitionsförråd eller?
15. Är det ett ammunitionsförråd? Hade du en förråd här? Hade du krut där inne eller vad hade du? Vad hade ni i det här rummet? Titta, alltså svält. Men, ja. Det var folk inlåsta här. Under natten? De är inlåsta här under natten. I det här rummet? Vad är det för typ av rum här då? Är det någon typ av fängelsecell det här eller vad är det för någonting? Fängelse? Hade ni krut här inne? Hela tiden. De är inlåsta här hela tiden. Är det så? Ja, det kan man ju faktiskt få det till. Men frågan är, vad är det för typ av rum här inne? Alltså, var det en fängelsecell eller var det ett vanligt rum? Eller var det ett ammunitionsförråd? Vad var det för någonting? Man kunde bli fängslad om man jagade på den tiden. Det var inte tillåtet för vanliga människor att jaga. Nej, alltså man kan ju hitta saker och ting hela tiden om man skulle vilja söka. Jo, jag vet. Man måste ju försöka lite grann och se vad man... Ja, ja, absolut. Så är det. Så är det. Sväng vänster. Då går vi mot Vaxholmsstaden. Precis. Kan vi testa det utanför då? Så börjar man. Oj, det är jag som låter i bakgrunden. Det var en stor tavla här. Har du någon närvaro? Finns det någon vakt här? Vi kan ju prata innan. Finns det någon vakt som vill komma ut och prata här? Är vi tillåtna att komma hit? Kan vi kliva in? Är det okej att vi kommer hit? Svara. Ingen som säger nej i alla fall. Har ingen närvaro eller? Nej, så. Fast så. Det kan jag ju snappa upp. Det är bara att prata vidare hela tiden. Mm. Då kanske vi kan gå in då. Ska du börja? Då går vi in här och försöker prata lite. Wow. Nu kommer vi in på sturarna. Finns sturarna här? Sture? Finns Berg här? Finns det vakt här? Finns det någon som kan komma hit och prata med oss? Vad är det för vapen han håller handen? Är det någon som har krigat här någon gång? Det jag skulle vara intresserad av att veta, det är, satt du fången här? Blev du mördad här? Eller var du en vakt som fanns här? Jag ser kvar den, jag vet inte vad det är. Finns det en kvar den här? Jobbade du i närheten, inte kanske just här?
På en kvarn. Säg ja i så fall. Begravd här. Ja, är du begravd här då? Men innebär det att du dog här? Kan du säga ditt namn? Om du dog här? Kan du säga ditt namn? Säg ditt namn. Okej, okay, du kan inte säga. Heter du Svensson? Heter du Sten? Vet du vem kungen var? Kan ni säga kungens namn? Var kungen inne i det här rummet? Ni ser att kungen kom in och dödade de som fanns i det här rummet. Leva. Leva. Men kan du säga ett namn så vi vet vem du kan vara som ville leva? Vem var du? Kom du ihåg ditt namn? Ja, det är liksom, du får ju fiska hela tiden. Du får ställa frågor. Alltså, ja, det hugger ibland. Tror det funkar. Det kan vara saker till som inte vill prata med oss. Som är helt ointresserade. Det kan vara precis vad som helst. Folk är som folk är. Ja, det kan vara någon som inte vill prata med du och mig. Nu kanske vi pratar med Tove. Det är det jag tänkte också. Du kan locka dem. Ja. Jag skulle mest vara intresserad av att veta om det här var själva rummet. Där de dog. Påstås dött. Är borta alla? Nej. Runt om. Alltså, dog, alltså mördade kungen människor i det här rummet? Ja eller nej? Du kan inte säga vad det är för grejer som står på bordet här annars då? Det ser ut att vara någon typ av vapen och gröt och något slag. Du kan inte... Berätta för oss vad det är som finns på bordet. Det är min telefon som låter i bakgrunden. Ja. Men du dog någonstans utanför här. Ett barn? Hade du ett barn också? Jag tänker på där uppe. Alltså. Vill du att vi ska gå upp en våning? Ska vi gå upp en våning? Ska vi gå? Ska vi gå? Jag väntar på att vi släpper. Vänta. Ja, jätteläckligt. Nej, det är känsligt. Nu ska du se. Vänta nu. Ja, vad fint. Det var här. Eller nej, det kanske inte. Jag tänkte man sitta. Finns det någon här som kommer att lämna oss? Ulla, okej. Du sa ju, är det någon sån här som vill kommunicera? Så sa hon Ulla. Mm. Ulla, jobbade du här då? Finns Ulla? Var du en piga här eller någonting? Var inte blyg nu. Linda. Nej, jag heter tyvärr inte Linda. Ulla och Linda. Ulla och Linda. Vet du vad jag heter då?
Ja. Du? Ja, jag menar jag. Ja, vet du vad jag heter? Kan du säga det? Det kalender. Ja, jag finns i kalender. Jag finns i kalender. Det är fyra ord bara. Det är ganska enkelt att börja med E. Kan ni det? Kan ni vad jag heter? Börja med E. Elin. Nej, inte Elin. Jag heter inte Elin. Vad tror du jag heter då? Perfekt. Är det du som är på fotografiet som står på bordet? Svara ja eller nej. Finns det någon som heter Cecilia här då? Cecilia? Cecilia. Kan någonting komma och prata med Tove här då? Någon litet barn? Kan han komma och presentera sig? Finns det något barn som vill komma hit med mig? Eller någon annan? Komma till mig. Det står så kan välta hästen där fram eller röra några kulor eller någonting. Vi ser här är ju som jag sa fönster det. Ja. Finns inget som kan blåsa. Kommer inte riktigt ihåg hur det såg ut här men. Ja. Finns ju liksom ingenting som jag kan. Är det någon som kan välta den här hästen som står här? Trähästen. Signal. Eller finns det någon som vill komma och flytta på de här kulorna som ligger där? Den här påsen. Den här kulpåsen eller vad det är. Kom och dra i snöret eller någonting. Finns det några barn här? Finns det någon barn som vill komma och leka med mig? Elna. Hjälpa. Hjälpa. Finns det någon som kan komma och leka med mig? Jag sitter här på vad heter det? På golvet och väntar. Jag skulle gärna vilja få någon komma till mig. Leka med leksakerna lite grann. Det bästa, om det finns någonting här, är att du får en trähästen, att den, kan du välta den? Kan du få den att ramla? Falla? Död. Nej, men hästen. Hästen. Kan du välta hästen? Kom och spela kula med oss då. Vi spelar kula lite grann ihop. Vill du göra det med oss? Spela kula. Du har flera kulor som ligger på golvet här. Plus att det ligger, eller står en trähäst där också. Du kan röra trähästen så att den ramlar, eller så kan du röra
träkulorna. Kom och lek då med Tove. Vält hästen. Jag tror inte att det är någon som kan välta den där hästen. Det tror inte jag heller. Jag tror faktiskt inte det. Får du bevisa att du kan? Lite taskigt när Tove har satt sig på golvet. Det är ganska kallt att sitta på golvet också. Det kan inte vara så skönt för hennes knän att sitta på det här golvet. Kan du inte göra någonting så att du vet att det finns där i alla fall? Men kom fram till mig då. Jag vill bara prata. Eller spela kula kan vi också göra. Vi är lite trötta nu. Finns det någon säng här som man kan sova i? Jag säger att konungen eller kungen ska sova här. Stämmer det? Är kungen här? Finns det någon som vill prata med oss här idag? Finns det någon som kan få någonting att röra sig här uppe? Duken på bordet till exempel. Ja, ljusen. Kan du få ljusstakarna att röra sig, ramla ner eller någonting? Kan du få någonting att hända i det här rummet så att du vet att det finns här? Mm. Kan ni göra en knackning i bordet? Kan ni göra så här? Kan ni göra så? Om det finns någon här vid oss nu så kan han knacka i bordet eller på någon av bänkarna här. Fanns det en säng här där jag står? Då skriker du bakgrunden. Spadar. Jag tror väl inte att det fanns spadar här om det var en sovsal. Kan det inte funnits en säng här uppe då? Eller garderob eller någonting annat? Du har ju en stol här. Har du suttit någon gång på den här stolen? Sitter du här inne någonstans i salen med oss? Sitter du på någon av bänkarna här? Kan ni göra något ljud så vi vet att du sitter här på någon av bänkarna? Gör en knackning. Är du här inne med oss överhuvudtaget? Finns du i samma rum som oss? Kan du säga vilken våning det är på? 1, 2, 3 eller 4? Kan du komma upp för trappan eller vad är det någonstans? Vi står ju här precis framför bordet. Om du kommer till oss kan du gå rakt framför mellan ska man säga, bänkarna. Kom till oss. Prata med oss. Ja, men det är att ställa frågor hela tiden. Och
nu när vi pratar, alltså saker och ting kan ju lyssna in oss. Ja. Alltså även om du har närvaro där. Ja. Närvaron innebär ju... Ja, precis. Men det kan också vara. Ja. Men närvaron kan också innebära att den hör vad vi säger, mm. vad vi pratar om. Men du har ingen närvaro där ännu. Men nästa gång du får närvaro, då kanske den säger någonting som vi har diskuterat. Ja. Eller ett svar eller någonting, vad som helst. Ja. Så att, därför är det så jätteviktigt, om det finns någon i det här rummet som vill prata, så är vi här för att diskutera och kommunicera med er. Men ni måste hjälpa till för att kommunicera. Ni måste berätta för oss vad ni heter, vad ni vill, eller någonting som vi känner att det här är värt att för oss att stå här och försöka kommunicera med er. Vi tycker jättesynd om det är så att det är energier som finns kvar här som vi inte kan ta sig härifrån. Vi står och fryser här. Tove, hon tycker säkert inte så jättekul att stå och frysa här. Så att, säg någonting till henne så att hon vet att ni är här. Och det minsta man kan göra, det är väl i alla fall att presentera sig, tycker jag. Jag heter som sagt Joel. Och här står ju Tove. Och så har vi Erik och Tobias som säkert kommer här snart framöver. Ja. Ja. Det är nästan samma sak. En bjud. Ja, en bjud på det. Ja, skitsamma. Men som sagt, vi vill ju veta ditt namn. Eller om du kan säga att du är en kvinna eller en man. Säga någonting bara. Eller göra någonting. Flytta på den här duken. Man får lite så här. Fladdrar lite grann igen. Räcker igen. Sliter igen. Då vet ju vi att vi, eller jag vet att du är här. Eller om det finns några barn här. Eller, ja, jag vet inte. Det är någon som smäller bakom också. Kan du berätta någonting för oss att du finns här? Sitter du på någon av bänkarna? Eller sitter du på stolen på bordet? Precis. Annars kanske jag kan få sätta mig där. Jag går och sätter dig där. Få se. Nu sätter Tove på din stol. Vad säger du om det? Är det okej att hon sitter på din stol? Om det inte är det, så kan du väl visa det genom att göra någonting så att vi vet att det inte är bra att hon sitter på din stol. Kan du göra en knackning, någonting? Är du för rädd för det? Jag flyttar på mig självklart om du inte vill att jag sitter här. Ghostlane är alltid intressant att använda under våra undersökningar, även om det ibland kan vara svårt att förstå om det verkligen finns relevans i svaren vi får. Ljudkvaliteten kan ibland vara dålig och det är svårt att tyda om det är ett namn eller ett ord. Ett exempel är svaret mig själv, som man lätt kan få till Melker då vi frågar efter ett namn. Vi får även ordet cellerna, som man eventuellt kan associera till cellerna på bottenvåningen, om det nu fanns celler där en gång i tiden. Vi fick även två namn, Ulla och Linda, då vi frågade efter namn. Om de har någon anknytning till borgen vet vi inte. Vi stänger av vår Ghost Radio och går återigen ner till bottenvåningen för att starta upp vår spiritbox SP11. Är du efter att finnas här? Ja. Direkt. Ja, vi går. Temperaturskillnaden. Hörde inte riktigt vad jag sa. Vad är klockan nu? Klockan är... 01.43. Hallå? Hallå, finns det någon här som vill prata? Är någon från gången som vill prata här? Hallå? Finns det någon levande eller död?
Kan någon säga, kan någon säga sitt namn? Ni kan använda radion och meddela er igenom. Det är som Tobias håller i handen. Hallå? Är det någon som kan ropa hallå, hallå? Så kan ropa hallå, hallå? Så kan ropa hallå, hallå? Så kan ropa hallå, hallå? Absolut, jag hör att du säger hallå. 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 Boom. Intelligent respons. Hallå, finns det någon inne i tunneln som vill komma ut? Kan du komma fram hit och berätta vad du heter? Genom den här maskinen så kan du säga ditt namn. Du kan använda maskinen och säga ditt namn. Säg ditt namn. Är du inne i tunneln nu? Ska vi gå upp en våning? Kan du säga mitt namn? Jag har varit här tidigare. Du kanske känner igen mig. Vet du vad jag heter? Mitt namn? Hallå? Hallå? Kan du säga hallå igen? Kan du säga vad personen på väggen är? Tavlan? Vem är det? Kan du höra oss? Hör du våra röster? Är du kvar här? Är du fången här? Hjälpa dig, alltså är det fången här? Hur många själar finns kvar här i Vasaborgen? Vad är det för någonting som finns inne i väggen här? Var det ett gammalt ammunitionsråd här eller? Finns det där inne? Finns det krut? Vapen? Hemligheter? Finns det någon skatt här? Det är vasen. Gå in där och sen... Jag
Hallå, är det någon med oss här i tunneln, i gången? Hallå, kan någon ropa hallå? Kan någon berätta vad det här är för någonting? Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Någon som kan se oss här inne just nu. Okej, Sturarna, nu kommer vi. Vi vet att vi är här inne i det här rummet. Ni kommer. Ja, vi kommer. Är det där nu då? Lätt inte ja. Kan ni säga Sture? Hallå? Är det någon som kan säga Sture? Hallå? Finns det energier kvar här inne? Finns det energier? Dog Sturarna här inne? Det är någon mördad här? Har någon blivit mördad här inne? Är det okej om vi kommer in? Svara ja eller nej om vi får komma in. Får vi skicka in en tjej in i cellen? Finns det några energier här inne? Finns det någon vakt kvar på sjön här? Som kan visa sig som en orb? Kan Berg komma hit? Kom fram till den här och försök kommunicera igenom den här. Finns Sturätten kvar här? Finns Sturarna kvar här inne? Är någon hemma?
när hon är hemma. Ta den, men jag går lite upp. Den känns den var där. Ja, jobbar här. Eller har jobbat här. Kom och prata med oss då. Cecilia Vasa, är du här? Nej, det är här. Vi går här. Matbordet. Har det varit någon oförrätter i era liv som ni vill prata om? Är det någon som kan säga mitt namn? Joel här. Jag fick det tidigare för något år sedan jag var här. Kan du säga Joel igen? Finns det någon här som kan säga mitt namn? Kan du säga hallå eller Joel? Eller mitt namn om du vet vad det är. Cecilia, är du här? Kan du säga ditt namn om det här? Säg ditt namn eller vårat namn, så är vi nöjda. Då vet jag att det är sant. Cecilia. Kan du säga om det finns, vad är det för typ av mat som finns på bordet här? Abborre? Nej, gädda är det. Abborre? Vad är det för fisk? Fisken. Kan du säga namnet på fisken? Vilken sort det är? Vad är det för typ av fisk? Vad är det här för någonting jag håller i? Vad kallas det här? Det ser jättegott ut. Vad är det för någonting? Jag vet att det är svårt att prata, men försök att prata ändå. Vad är det här för någonting då? Vem är kvinnan på bilden? Vad hade man i ett sånt här krus för någonting? Cecilia, är du här? Vill du att du ska gå härifrån? Ska vi gå härifrån? Ja eller nej? Var det otrevligt? Eller det kanske menar nära? Nu är vi på honom. Kanske du ska lägga prata här med honom. Har du varit här någon gång förut? Har du varit barn här förut? Sa du det? Finns... Barn? Finns det några barn som kan prata om och leka med mig? Är det någon som kan lösa den här hästen som står här på golvet? Kom. Kom och prata med Tove då. Finns det några barn här? Det är någon som kan komma och flytta den här kulan. Någon barn eller något som jag la där. Försök att flytta på den där.
Kom och flytta på kulorna då. Någon av kulan. Kulorna. Hallå? Var? Är det här barn? Det låter som hallå, men man... Det... Ja, det lät som att det var musik. Ja. Vill du ha musik, barn? Vill du ha musik? Stopp nu. Ta musik. Stopp nu. Ta musik. Stopp nu. Ta musik. Stopp nu. Jag tyckte det lät som sån musik. Saknar du musik? Jag är för tyst här. Finns det något barn som kommer och leka med mig? Jag sitter här på golvet jag väntar. Eller om det är någon som rör det där snöret som hänger där ifrån balken och ner mot golvet. Vad gör jag så att den rör sig lite grann bara? Någon som kan välta den här hästen här framför mig då? Kan du välta hästen? Jag vet inte, jag tyckte, vad sa du? Vad sa du? Vad är det här för rum? Finns det någon här i ett annat rum du ser då? Sätt dig på stolen. Snälla kan du se. Är det okej om Tove sitter på stolen här? Är det okej om vi är här? Vem är du? Kan du säga ditt namn? Det är jag som är bra att säga. Finns det någonting som kan kommunicera här inne? Det kan du prata. Kan du säga mitt namn? Kan du säga Tove? Är det inte ensamt här i ruinen? Är det svart? Är det mörkt? Så är det mörkt. Finns det här i rummet med oss just nu? Det är svart. Finns det någon här inne med oss just nu? Om det finns någon här inne, kan du säga ditt namn så vi vet vem vi pratar med? Vi ska gå snart. Är det någonting du vill säga? Det sista du vill säga till oss? Vill du att vi ska gå? Nu
säga namnet på den i sådana fall. Om det är någon annan som är här. Som är här. Som är här. Som är här. Ja, titta på. Vi fick en hel del intressanta EVPs med vår spiritbox. Att få hallå tillbaka brukar inte vara så svårt och det fick vi flera gånger under vår undersökning. En av de bästa EVPs vi fick var när spiritboxen sa ni kommer när vi sa att vi var på väg till vaktbostaden. Detta är ett intelligent svar. Vi frågade också om det fanns någon vakt kvar som kunde visa sig som en orb. Där fick vi två olika svar där mannen säger nej och kvinnan ja. En annan intressant EVP är när Tove säger något om musik och rösten återupprepar då ordet musik. Vi fick som sagt massor av intressanta EVPs. Ni får själva bilda en egen uppfattning, men det känns att det finns energi kvar i Vasaborgen. Kanske är det någon av alla dessa som jobbat där som vakt eller kock. Det behöver inte vara någon som dog eller mördades i cellerna. Vi fick även namnet Ulla på både Ghost Train och SB11. Detta är intressant att två olika apparater kan få samma namn. Vi avslutar som vanligt med eventuella orber och ett bonusklipp då Thomas Jörgensen och jag var där och undersökte vid det tidigare tillfälle. Kommer det, eller vi får lyssna igenom. Ja, finns det någon kvinna här eller bara män? Är Cecilia Lind här? Det är död. Jag vet inte om hon. Jag vet inte om det var inbjudan här.